Det är Örjan bara att se till att hålla den ledningen på 2 segrar någonting. Ja, precis. Det är inte svårare än så. Nej. Du, hur svårt var det för Mahalla? Nej, men hon var fin. Hon öppnade bra från start och fick ledningen och vann ju på fint sätt och gick undan utan att vara helt bottnad. Ingen dramatik alls? Nej, inte direkt faktiskt. Hon kändes fin hela vägen. Vad gjorde ni inför loppet, provstarten? Nej, det var jänkavagnen som inte passade åt henne riktigt så att hon var inte nöjd med den. Vad är det du känner då som gör att man vill byta vagn? Nej, hon visade att hon inte vill ha den helt enkelt. Hon blev irriterad på den för den passade inte riktigt så den klämde på henne. Och den här funkar ju väldigt bra i alla fall. Den här funkar bra, ja. Stort grattis. Tack.